och välkomna ska ni vara till en läskeblask här på min kanal. Hej Softis! Hej! En läskig blask. Twisted Strawberry. Mm. Aha, ja, den var ganska god. Lite lime med den. Har absolut ingenting med det här att göra. Nej, jordgubb. Ja, men twisted. Ah, du menar så. Det har ju ingenting med det här att sitta i höra, gott folk, för det här är Minecraft. Välkommen till den platta världen, del 3. Hej Softis! Hej! Ja, nu är det en golem här. Ja, ja, del 3 alltså, och det har hänt en del. Ja, det har hänt en del på del 3. Igen. Igen, ja. Fast har det det dock? Ja, lite grann det kanske. Har jag har varit ute och ridit i alla fall. Ja. Jag har hittat lite, lava som vi ska sätta på portalen sen. Ja, jaha. Vad fan är det här för FPS? Varför har jag 30 FPS här? Det är ju jättelite. Köpa en ny dator. Ja. Okej, fick en. Det jag tror att det är någonting med... Det tror jag med. Med bina. Va? Ja, ju mer bin jag har odlat fram, ju sämre FPS har jag fått. Okej. Okay. Det är något weird. Vad weird. Ja, det är något weird. I alla fall, gott folk, det här är en Iron Golem Farm idag. Typ en liten rackare. Vi ska göra en liten rackare. Någon sorts. Någon sorts farm, skulle man kunna säga. Det blir en automatisk farm, för innan dess har vi varit tvungna att döda dem för hand. Ja, och det vill vi ju inte. Det orkar vi inte. Nej, det känns ju inte så tidseffektivt. Nej, precis. Nej, det gör det inte. Och det är farligt också. Ja, sen kommer ju kanske inte detta bli den absolut mest effektiva Iron Golem Farmen eftersom vi inte har någon zombie här än. Men, jag har sparat en zombie. Han står i en håla och inväntar sin placering. Tills dess så tänkte vi gör en liten farm bakom huset här. Där de kan dö i sin ensamhet. Så kan vi få järn. Ja, det funkar ju. Ja, vi behöver ju faktiskt ett anvil snart. Det är inte färdigt än. Nu har ju jag långt tillbaka haft till ett anvil, men jag har inte velat wasta det. Ja, det har ju jag också nu. Typ ett par dagar. Men jag har inte velat wasta det. Här borta har vi ett stycke zombie i alla fall. Så du kikar på det. Ja, ja. Han har jag inte döpt till någonting, för jag har ingen name tag. Men han håller i ett jordblock. Just det. Vi hade faktiskt två zombies här. Den andra dog i väggen. Jag skulle sätta dem på rätt plats i... Ja, det var två. Ja. Men nu är det bara en. Det är nog okej. Ja. Vi har efter mycket om och men sett till att... märkt att det är här golemsarna spånar bäst. Häll inget vatten nu för övrigt, för vi kan inte tända de här igen. Nej, jag ska tända vattnet. Och sen har vi pathwayat här nu så att de inte ska spåna på den här platsen. Och inte heller på framsidan. Eller på den här sidan. Så ska bara egentligen spåna. Varför är det så mycket katter in i våran village? För att vi har många villagers. Ja, här. Ska jag sova förresten? Ja. Eller jag kan gå in här och sova kanske. Nej, men jag kör du så ska jag bygga fence gates. Ja, då sover jag här. Hej då. Så. Det behövs inte, för vi hade exakt så många som behövdes färdigt. Very nice. Jag har också odlat fram lite mera villagers här, gott folk. Vi har fått en med protection 3 och en med... Var tog du vägen? Här, kolla på den här rackaren. En med mending. Den här är långt ifrån billig, gott folk. Den kostar 38 emeralder. Så det är inte som på våran Let's Play, den kostar en emerald. Men, nej, inte riktigt. Men det är en mending i alla fall. Och det är det som är det viktiga. Det är faktiskt det som är det viktiga. Nu hörde jag att du spånade en golem på baksidan. Kan det stämma? Det gjorde det faktiskt. Ja, han dog. Nej, det gjorde han inte. Han står och tar skada för att det är ett skelett som skjuter på honom. Sicken grej. Ja. Vad gör du i skelettet? Nej, men jag tror att han försökte skjuta på dig. För han stod här. Jaha. Och du stod på andra sidan. Vilken grej. Ja. Så, nu kan vi hälla vatten här. Aj, jävlar, vad rädd jag blev. Vad du åkte iväg. Fan, vad rädd jag blev. Ja. Han sopa till mig. Han sopa till mig rejält. Kom nu, så. Eller kan du göra ner i elden? Nej, han är på väg ut igen. Ja, men det är lugnt. Vi fixar det här. Ja, vi fixar det här, brorsan. Så där, då var det färdigt. Tack för att ni har tittat. Ja, man får ju inte stå här så att han är liksom... Nej, nu har han ju aggro. Nu har han aggro på mig, så därför går han upp på kanten igen. Ja. Tanken är att han ska ramla ner här och dö. I elden, normalt vilket han gör nu. Normalt sett
så får de ju inte aggro på oss. Nej. Det här är ju, som jag har sagt, ingen... Fan, det har tagit lång tid för oss att komma fram till den här lösningen idag. Ja, det har tagit nästan 2 timmar. Ja, så minus en halvtimme där med lite mat och skitsnack innan. Så i alla fall en halvtimme har vi stått här och... Och dividerat. Ja, men bytat... Gud, vad mycket liv den här har. Ja, de tar ju inte skada jättesnabbt av campfires, men de tar skada. 5 iron ingots. Wow. Och lavan är alldeles för dyrbar här för att använda det. Jag har ju lava. Mm. Men den ska vi ha till annat. Jo. Men jag har väldigt mycket. Ja, det ryker nästan lite väl mycket skulle jag kunna tycka. Skulle du kunna sätta mattor på? Det kan ju sätta mattor på också. Ja, men nej. Nej. Nej, då går du ju in i matt. Prova du. Nej, du kan prova. Jag har sett en matta där då. Det gick inte, nej. Nej, det är stopp. Ja, det var dumt. Ja, det funkar ju inte det där. Ja, nu ska vi se. Nu har jag ju inte... Som sagt, det här kommer ju inte bli jätteeffektivt, gott folk. Men den är helt automatisk, så det är alltid någonting. Vi funderar på om vi skulle sätta in den här arga... Arga snickaren här. Nej, men arga... zombien i huset på något sätt. Ja, just det. Men vi har inte riktigt kommit fram till den lösningen än. Nej. Men alltså när man står där och hugger kobbel eller någonting så kommer den här ändå att funka. Ja. Troligtvis. Förmodligen. Vi har ju inte sett att det spånar någon i vattnet här än. Nej. Det ska ju göra det, men vi har ju inte sett det än. Nej, det har vi faktiskt inte gjort. Det vore trevligt att bara få se det lite snabbt. Typ. Nu vet jag att det funkar. Ja, men lite så. För att jag menar, innan inspelningen så satte vi ut olika block på massa olika ställen utav huset. Och där såg vi åtminstone att de spånade. Och de ska spåna i ett vattenhögt block. Det ska inte vara några konstigheter. I alla andra farmar. Ja, precis. I alla farmar. Och det spånade ju en där nere i hålet när du var och gjorde något annat nyss. Ja, det gjorde du. Fast innan vattnet kom dit. Ja, innan vattnet, ja. Ja. Mm. Så det ska funka, men nu kan det ju ta så här 10 minuter innan det kommer någon. Men det vet vi inte riktigt. Nej, för 10 kanske var ta i, men... Nej, men det var kanske inte alls till att säga, för det var ju ett tag sedan det tog jättelång tid för dem att spana på oss. Ja, men då satt ju en i taket i och för sig. Ja, just det, den satt fast det. Men, det var lite weird. Men jag funderar lite på om vi skulle ta en paus. Ja. Och återkomma när det har spånat den så vi får se att det faktiskt funkar. Ja, och så får vi se hur lång tid det tar nu, 13:47. Ja, men vi återkommer alldeles strax, gott folk. Där kom han. Där gott om folk om. Jajamän, där kom han på din sida. Han, he's dying now. Ja, och den spånade i vattnet. Den spånade i vattnet, ja. Nej, okej. Han ställde sig på kanten. Ja, ramlade inte ner helt. Nej. Ja, det går inte att sätta trapdoors eller någonting där. Du får inte riktigt plats. Nej, 3 minuter tog det. Och då var jag inne och tradade. Då var du inne och tradade. Det är ju så gott folk. Jag vet inte om jag sa det. Men de golems har ju en chans att spåna när villagers blir antingen rädda. Alltså när de panikar. Eller när de chitchattar. När de, när de snackar med varandra så att säga. Han är sjuk seglivar. Campfires gör ju inte jättemycket skada. Men den dör ju i alla fall. Och det är ju... Det är ju det som är det viktiga. Den är ju, även om den är jävligt... Den här är ju riktigt långsam dock. Men den är ju automatiskt. Och jag menar, så som vi håller på, vi tradar... Alltså, jag tror också alltså att villagerna, eller att Iron Golems har spanat mycket på den här under tiden. För att jag tradar ju så fort de är upplåsta typ. Så springer jag in när jag tradar pinnar eller någonting annat. Så jag tradar ju typ hela tiden. Så det är klart att det är mycket Iron Golems. För då står de här och snackar med varandra hela tiden, de här rackarna, vet du? Ja, precis. Nej. Så, ska vi se här ifall jag kan trada till med lite redstone från den här snubben. Redstone! Så. Ja, redstone är ju trevligt. Det är det faktiskt, det är första gången jag tradar till med redstone. En sak åt folk, jag vet inte om ni har sett Softies avsnitt, så gjorde vi i alla fall den här extremt vackra mobfarmen. Jag har ju spelat lite sen dess och den här är typ nästan snart full.
sjukt bra. Ja, och jag har ju jag har sjukt ju bra. Gjort så att det spånar inga spindlar. Nej, precis. Det är borttaget nu. Det var det inte då, men nu är det där. Den är spindelproof. Ja, men vi borde täcka in den här med löv för den ser riktigt hemsk ut. Ja, den är rätt full faktiskt. Ja. Vet du vad vi egentligen borde göra? Nej. Täcka in den med ek-logs och sen göra löv på toppen så det ser ut som ett asstort träd. Det är rätt mycket logs. Absolut, det är det. Men så här mycket gunpowder så kan vi göra jättemycket TNT. Är det en till som står där? Om vi hade haft sand, vilket vi inte har. Ja. Det går ju att köpa sand av någon. Ja, av Wandering Traders, ja. Nej, av någon... Ja, det kanske du gör. Jag ska kika, för jag har ju en bild. Ja, du har ju skickat en bild till mig. Ja, det ska gå att köpa sand om jag inte minns fel. Eller var det röd sand? Nej, det var sand. Wandering Trader har båda, ja. I alla fall. Men... Nej, kan man inte köpa. Nej, jag tror faktiskt inte man kan köpa sand. To be honest. Jag tror inte det. Så då kan vi alltså få 8 vanliga sand eller 4 röda av en Wandering Trader. Men. Det kommer aldrig någon Wandering Trader. Nej, det är sjukt. Det kommer inga hit. Jag förstår inte det. Jag hittade en och den var ett par tusen block härifrån. Spåna jämte mig när jag var ute och redan. Två har du hittat, tror jag. Jag tror jag hittat två. Ja, en för pumpasid och en för björksäpling. Ja, just det. Det är ju faktiskt sant. This is true. Gud, vad mycket zombies det kom här nu då. Ja, det blev en del. Så 3 stycken är med golems på det. Här en till. Så dålig är den ju inte. Nej, faktiskt inte. Bara periodvis. Nej, men sen vi byggde klart den här så har det kommit 4 golems. Och vi blev klara med den här för 13.47. Det är 7 minuter sedan. För vi kan inte stega ner den här mer. Nej, det är bedrock här nere, gott folk. Ja, för det är bedrock under. Så det hade ju varit om man höjde upp alltihopa ett steg och flyttade upp alla campfires ett steg. Liksom, ja. Så de kan ramla ner 2 steg och inte gå upp på kanten. Men det känns som att det inte spelar någon roll. Herregud, den är helt automatisk som sagt. Och jag menar, vi är ju inne rätt mycket att spela. Jag har dödat så mycket iron golems så att jag tror jag har 7 eller 8 järnblock. Yes. Aha, jag gjorde av med alla för allt järn jag hade. För jag var tvungen att göra 17 hoppers gjorde jag hit. Jag har 12 järnblock. Ja. Men jag gjorde av med allt jag hade. Det är 19 järn här. Ja, 22. Så är det med det. Vad tänkte jag säga? Jo, gott om folk om. Ska vi ta och sätta ut med 2... Ska vi fortsätta lite på våran portal? Our portalos. Har du stödblock? Jag har stödblock. Det är creeper här, creeper. Vart? Här, där. Den stod på din kycklinggrej. Panik. Ja! Apropå det. Ja? Jag har hittat 9 stycken ägg när jag varit ute och ridit. Jag tänkte vi kunde slänga ner dem och se ifall vi if we have feel lucky, punk. Ja. Är det så här stor en portal då? Ja, där. Ja, vi vill inte göra fel. Jo, det spelar ingen roll. Vi har ju diamant pickaxe. Diamond pickaxe. Så jag tänkte om... Nej, jag hade inte fler. Om du sätter ut den någonstans så sätter jag vatten jämte. Är du redo? Mm. Woohoo! En till då. Ja. Woohoo! Då behöver vi 1, 2... Vi behöver bara 3 block till, det. Är det bara 3 till? 3 stycken lavablock till behöver vi hitta i villages. Vi kan hitta 2 till så snor vi den som är här. För när vi väl kommer in i... Ja. I nedder så har vi ju lava. Och då betyder att vi... Det räcker att vi hittar en by med lava i sig. För att det är alltid 2 lavablock på de byarna. Ja, när vi hittar en sån som faktiskt har det. Precis. De är rätt ovanliga har jag märkt. Ja, jag hittade en igår som sagt. Ja, jag hittade 1 eller 2 sist jag var ute. Men då hittade jag typ 10 byar kanske. Ska vi ta och sätta ut här då. Grejen är att jag gjorde ju en extra hopper här igår så att jag skulle kunna... Jag skulle vilja ha ett glas här som jag kunde kolla in. Men det kan vi inte, så det. Nej. No. Och glas no. Är nog ingenting vi prioriterar när vi väl får sand. No. Då känner jag kaktusfarm. Då måste vi ha kaktus först dock.
Men det kan vi köpa. Av? Någon. Ja, jo. Av Wandering Trader. Jag tror det i alla fall. Som dyker upp så ofta, menar du. Jag har 11 ägg här nu. Jo, vi kan köpa det av Wandering Trader. Vi kan även köpa kelp. Ja, av Wandering Trader som dyker upp så ofta. Men... Det finns mycket... Den har mycket odlingsbart. Jag skickar ner den här nu. Vi måste nästan kolla upp det där ifall det går kanske att göra en farm. Wandering Trader farm. Det räcker att vi får en kyckling! Nej! Och hade vi fått det, låten hade suffocated i väggen. 11 kyckling! 11 ägg och inte en kyckling! Det är rätt illa. Det är skitdåligt! Oh ja, no! Ja, det är jättedåligt där. Oh no! Det är nästan no. Så att jag bara vill ta hästen och bara dra iväg. Och gitta. Ja, leta på en by. Vi borde göra det i ett avsnitt där vi utforskar bara. Sticker och ja. Tar som inte har varit. Typ. Ja, faktiskt. Det där hållet kanske. Ja. North. Där har vi faktiskt inte varit. Åt så många håll. Jag har bara varit ute en gång så jag vet inte riktigt var du har varit. Jättemånga håll har jag inte varit. Som sagt, den är inte jätteeffektiv men den funkar. Den funkar. It's something. Vad har vi gjort mer sen sist då? Inte så mycket. Jag vet inte om jag ens byggt på min lilla kyrka här. Den vet jag inte om den var påbörjad, men det tror jag. Jo, det var den nog. Men jag har nog byggt på den här sidan, tror jag gjort. Sen har jag satt ut lite random ljus lite överallt för att det spånade så sjukt mycket. Så fort det blir natt så spånar de överallt. Puff, så är det fullt av mobs. Så det, jag har ju sprängt lite saker här med creepers, som sagt. Jag har bara sprängt en grej och det var våran, det mob, eller där villagerna satt från början i fula skjulet. Ja, och här har jag odlat upp ett gäng med så vi har fått 1, 2 och 3 stycken än så länge. Har inte blivit några fler? Nej, vi borde faktiskt... Jag har ju huggit ner alla de här typ 3 gånger idag och planterat nya. Vi borde fixa campfires till de här också så vi kan plocka ut lite honung och göra sådana, ja. Bikuper, ja. Så att vi, ja så att... det, alltså, det går att klippa den där och springa. Den metoden har jag provat ordentligt nu, så jag vet ju att det funkar. Ja, men det lättaste är att bara sätta ut och så gör vi det legit. Så får vi faktiskt mera bikuper så att de här bina... Så vi slipper göra så här. Ja, för vi håller ju på att breathera fram bin här också. Men de gittar ju efter ett tag. Ja, så, men kan vi bara komma in i Nether, fixa kvart så vi kan göra observers och sånt där. Då kan vi göra en sån farm jätteenkelt. Ja. Very jag byggde ju en här häromdagen, så jag vet ju exakt hur jag gör. På din singleplayer-värld kanske? Singleplayer, yes. Ska vi se, inga mer Iron Golems? Nej, som sagt, den är inte super... Oj, nu ramlade jag ner här. Ja, gör inte det. Nej. Men det blir ju mer effektivt så länge vi håller på att trada, och det kommer vi ju fortsätta med. Det är ju så, det är trading som krävs, eller att de panikar. Så vi, helst alltså skulle vilja hitta en zombie på något bra ställe. Skulle jag köra in den här huset rätt in? Jag tror att vi kan göra det, så sätta den i taket. Ja, men lite så att vi kan ju sätta den här i fronten typ så att de inte blir slagna av eller något. Ja, då, ja men alltså, om de sitter här. Typ 2 block upp eller någonting så... Ja. Så bör det funka, tycker jag. Då är det ju alltid någon som har kontakt med den, tänker jag. Var är du där inne? Ögonkontakt, ja. Eye contact. Ja, för det räcker väl med om en har det, tänker jag. För att de ska börja panika. Ja. Jag vet inte. Alltså det räcker med att en blir rädd. Det tål att testas, som vi brukar säga. Ja, precis. Ja. Men, gott om folk om. Här har ni dagens skapelse. Vi skulle faktiskt kunna snygga till den här. Vi har satt lite mattor på här faktiskt. Gröna mattor. Absolut. Vi skulle också kunna sätta gröna mattor. Vi har inte grön färg. Nej, det har vi fan att komma på nu. Det är den enda färgen vi typ inte har. Ja, det är ändå brun. Very well. Vi sätter inga mattor alls här. Vi skulle kunna sätta... Där kom den. Bakom dig. Oh, yeah. Vi skulle kunna sätta vita mattor eller någonting så det ser ut som en pool. Ja, den där tror jag fastnade i väggen. Ja, nu det lossnade. Jag tror att han spånade liksom med axeln in i väggen så han satt lite fast där. Stackars. Ja, det ser ju nommen. Ja. Men gott folk, tills vi har fixat hit den här andra zombien så får det bli så här. Men den är i alla fall 100% automatiskt, även om den är långsam. Så är det med det. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för den platta världen. Avsnitt nummer 3, vill ni se mer utav den här servern eller mer utav den här let's playen kan man väl säga. Den här serien.
Det kan man säga. Så får ni jättegärna skriva en liten kommentar. Så länge ni vill se på den så länge kommer vi lägga ut avsnitt såklart. Så ses vi helt enkelt imorgon. Ha det bra! Hej då! Hej då! Ta ju lite tid för dem dö, så det måste jag ju säga. Ja, det gör det. Men det gör så pass lite skada. Ja, men den är ju helt automatisk. 25 irons.